skott in i gang, torter og seks mann for kvinner. Og han tar av tid til de første touchene inn etter. Og jeg tar ikke å si enn hvordan det ser ut, vi ligger og lyser det frem og fyrer der, men her vil være man av at Jan Barter hever over å legge seg av åtta. Jan Barter er kanskje skoten frem og fyrer Vujtjink, og nekker det samme frem og fyrer Sølmund. Så färre vet det här var där överallt. Och Jan Barter som ligger i minnet, han blir i batteren, kör Rora fyllande knurr i havn. Han är vid Rås igen och står och halva Bostland fram om hinna på arbatan här. Och Majren till att han tattar Majren igen och hela Bostland nu. Då har vi kommit in då 240 meter stenter av kälten och här sån här pyrn inne vid land, eller här vid Gråbrottet. Och nu är läst då i mittlen Jan Bart och hinna på arbatanar. Jan Bart har väl lösch Marna i boss långt halva är från Damon. Men hinna på är det ser jag under. Salmonter och Vujtjinkur. Salmonter kanske har månen. Nej, det ska inte se att här Ekvilia Jauner. Men Jan Bart ränner från Damon och han är tvär boss långt där undan långt nu. Och så är Salmonter nummer 2, han är skoten framför Vujtjink. Ja, her ser ikke ut for å bli noen motstøver til Jan Barte og idéen. Han øker, hever langt og lagt seg av vinner av Kås. Vi går om tve mot Boslongton. Og Kappingen stender mer med den hinaboer om andre plasset. Men her er så Salmonder den fremre av Damon, men her er ikke større i småner. Her er det mest av leien holdt Boslongton. Vi får annarskast 500 meter och det är akkurat Araka utan är målan här vid våra nötter kanske ena för att Vujtja för att han baten och så lite estas där den titens ork men här är bara trutje batar så här är ranchen föring tjockna fylltja vid Tamon och Jan Barter han ränner bara långare och långare undan därför är det kanske trutje boss långt där han är framför nu tar färra om stänkerna av 500 meter. Och så är Salmonter ena boss långt framför Vujtjink. Så läser det här och tar räkva långare och långare in efter här och tar henter Anchen Sturby spänning i sig här kappingsna. Jag hade månaden helter ökest än näka anna mellan Tannas främsta och ett latan främsta och Tannas främsta. Mian Vujtjink reiner att driva av och geva Salmon till Kapping, men han är och längt från honom än till att det blir helt spännande. Så färar vi att så kommer vi in av en pyra träd här. Ta er över 300 meter efter. Jan Berder, Klosta 8, en är trutjar boss långt där framför Salmont och Salmonter är ena boss långt framför Vujtjink. Och här kommer det så i strujon motvinte in efter Mubox 4. Och där månar bättre till Jan Parti än till honom. Där tog det i gasen också tullja av hessen tegnen och vunnit sig hessar här trutjar boss långt när framom. Och så gärna här var det bara kontrollera och varva ett sig här Lashlena och jag hade inte att det här var långt större som månen efter till hinna batan här. Och till er eisne fitta månen i mittel nummer 2 och 3 tar inte så stor månen mittlen, som mittlen hinna bara främsta batan här. Men här är halvander ganska tvär boss långt ur månen i mittlen Salmond och Vujtjink. Så är det 200 meter efter mål, tjänat i främsta batnon och till Jan Barter och han får vinna en ekvilliga tryckan. Säger, här är absolut ungen spänningar av nökron som helst läge. Och heller inte om annan plats. Vujtjinkur har en chans att få Salmond atter. Om det så spännande sig ut så kanske att det får komma närre att Salmond är. Och det kan gott vara att det stöttes till mitteln där nu. Men det här har inte finnits om backskoten av Salmond igen. Och tog för att för det är värre att det är vanligt att man får Salmond åter i det. Men det kan vara att det kan bytja ett här till att det kan föra röjna och ärerstövning. Jag vet inte att få den goda baten åter. Så stöttes det av allvar att Jan Parti har kommit om all. Det är en roll 3 meter efter Chadamon.
stänknar er så just upp i lante och jag kvät eran framme för man kör ända fyra boss långt till fem boss långt där han är så grolig läkt åtta och så för att vara en boss långt till hinna på att han är så här är minimonen och större än kapping så är jag där för att skjuta för Jan Parte här bra skott för Jan Parte så blir det Salmonter och han verer ena boss långt till kvätt han verer framme för Wuching, men här är väl månaden värre ett land. Jag alltid är värre Sintermeira. Men jag hon nu har senast lötna inte har värre fyra av Antainon. Men Angen är vi om här så trutsar placeringarna och en närmast uppföljningsrover till Jan Parte som nu ser ut att vara i Rattelion FM-forme och då är ett lag med mer att när kartekaren Hesse Kappens nu i är nu tvär stävner i då ett lag tvär rådar i då efter. Ja, så att vi hade skulle svinna kvar i chatten att avgräta mål någon här var stormoner. Ja, det är helt säkert. Här var stormoner nummer 8 och nummer 2 att det kom ju målstrykna. Jan Pardor vann hända råren och så gärna var Sjölmoner nummer 2 och Wuchinger nummer 3. Och hos stormoner är det här får vi då vidare ta i tynare klar. Så hörde vi inte här väster från på nu, men vi kunde så alltid spela en sang. Och det här var själva att jag sang till Höjers 4, Jan Parte. Och han kommer här till er som vant mellan en stötter och synkor. We'll be right back.
hetta vær sankrun til høgur fyrir Jambard. Og så ferra við vestur attur til Mövoks og í hugsið at ta er að mála til Solbu við skulu er ta so. Tæki bara við vestur. Ja, jeg kan takke iver her. Her togjennar tja seks manna førån vi kvinnon. Det var Jan Bardur, tja Rorafellan Knørre i Havn, som vann seks manna førsråren. Togjenn var 5-6-20 nøytjan. 13 sekund 18-4, vi togjenn 5-23-34 kom Sølmundur, ur Kapparafellan NSOI om Malstrykna. Og så gjerne kom Vortingur tja Havn Rorafellan om Malstrykna, og togjenn tja Taimo var 5-24-46. Det var altså Jan Bardur som enda fyr vann, og hesa fyr skjæra trygt. Tøyen kjen Jan Bardur var 5-6-20 nøytjan.